Tvåan jag kommer upp tillbaka, jag måtte på 160 grader. Gå hit så igen. Hur mycket ser du av ladan från din position? Kom. Jag ser nästan hela ladan. Kom. Ser du båda sidor om ladan? Kom. In i vänster. In i vänster. Längd 225. Ja, det är uppfattat. Etta från action. Kom, jag står bredvid dig. Jag vill att ta elställningar med tvåan, fast vi vill ha dig längre ut till höger så du täcker andra sidan av ladan. Okej, okay, jag ser vad det är som står i ladan. Du ska se höger sida om ladan. Go, go, go. Ja, ettan vill röra oss. Action, svara. Från tvåan, det är troligtvis en BMP 2 vid ladan också. Elliot, du går åt fel håll. Repetera. Du såg en BMP 2 vid ladan, är detta rätt, kom? Det stämmer, kom. Bra, vi tar upp positionen på de här träden. Riktigt mot ladan. Bra, så tar vi ut fältet 140. Skadde ni en civil på fältet så? Rakt innan klockan 12. Tvåan från action. Vänta, all ser Europa. Bra att svara. Vi kan inte ut någon sorts linje här, hålla ut över fältet. Bravos position är 059 08. Cirka 220 grader. Bravo, kom. Från Bravo till Sierra, du är låg och noisy, kom. Här borta. Här. Alltså jag har jävligt längre fram ljudet just nu. Ja, du det har jag med. Här. Sänk alla in i dem. Okay. Jag sitter vid trädet där borta, det är fascinerande. Ovidius. Ovi. Okej. Va? Det är med ljudet så. Var fan springer han? Bravo, stanna. Du springer ifrån mig, jag stod precis bredvid dig, alldeles nyss, så gungar kroppen. Någon kan ju gå hem till honom kanske. Gör en knockdown på mig, är du snäll, Lunkan. Alfa från Sierra. Jag vill att ni tar er upp till Bravos position om ni inte redan är där och sen förbereder framryckning mot det där fältet, eller fel, ladan, slut då. Jag knockar med just det. Yes. Åh jävlar. Jag sa precis att Bravo täcker er, kom. Ifall den där BMP:n kommer och vill säga hej, då vill jag att vi ska vara redo med en HAT. Vem är det som har... Det var Various. Ja, det är jag som har. Ja, det uppfattat. Säg till när det är där, så att Bravo kan peka sina pipor åt rätt håll och ni kan sticka utan att bli nedskjutna. Slutgång. Har du ett avstånd eller? Till ladan, alltså den står ju i ladan som ja, huvudingång. Är det 260 meter? Är ni med på vad som händer nu? 230 sa du? Nej. 260. Okej, 260 och minskad då senare. Ja, bra. Hör du vad rör sig vid den matladan? Vi vill nog nästan omgruppera dig in. Nu ska jag få ett skott. På en BMP. Ja, det förstår jag. Att det bil rör sig bil. Borta på den höger så man ser ingenting inom skogen. Ja, vi spottade 4-5 MG-skjuter. GL-skjuter också. En civil kvinna på fältet också. Går ut och ta en jogging till. Ja, vad säger han? Nej. Nej, det kommer att sticka. Ja, det verkar så. Jag kan flytta till. Du bara sprang iväg. Jag tog min plats. Ja. Ja, jag förstår det. Jag gjorde något samtidigt.
Alfa kommer kila över fältet. Jag vill att kolla om vi kan ha någon bättre position. Åsa vill du byta plats eller så jag sitter så långt ut som möjligt. Fram till gran. Annars kan du sitta här uppe, men då vet du fan hur du är på bästa flanken. För min del. Du ser ju inte ladan härifrån, alltså ingången, så det är egentligen ganska värdelöst. Ja, i och för sig, men jag kan ju ta här igen till slut. Ja, där uppe lär du ju se. Där är det bra. Kom! Från trean, det är precis vad vi redan har gjort. Vi har M3 riktad mot ladedörren. Vi har Ison. Kom. Ison på BM3, BMP som står i dörr. Kom. Ja, var redo att panga när man börjar röra sig. Du, jag har inte visuell på dem här. Har du inte? Nej. Ah, jävlar, kom hit då. Kom hit där jag sitter. Precis där jag sitter. Jag går fram till granen. Ser du? Ja, ah, nu ser jag honom. 260 så rör framåt. Ja. Ah. Du kan ju gå fram till trädet också. Alltså, du går, om du går fram till 5 meter. Och så då vill vi inte sitta bakom dig. Precis. Nu ser du den va? Ja. Du kommer få start this fire, Varius. Du, vi har ju pansar och kan du uppe där på 226 också. Var? 226 bakom ladan, upp vänster. Har vi pansar. 226. Stämmer bra. Kom. Två, två, sexa, sa du. Nej, han åker nu 200 grader han på ungefär. Kolla till. Från trean är uppfattat. Vi har observerat pansar bakom ladan som rörde sig. Ett, nu in AI's on. Han är direkt till söder här nu. Han försvann bakom dungen. Ja, vi har klart att bekämpa BMP-dörren. Så vi är startskottet för det här. Akta backblast. Flytta dig, Lunkan. Från trean, skjuter. Skott kommer. Klart bakåt. Eldöppnande mot din. Ladda om M3 här ifall. Ja, vad fan är här någonstans som börjar. Lucka. Lucka, fixa M3 ammo. Killa. Stå still. Sorry. Snyggt skott, väldigt snyggt skott måste jag säga. Bovit här! Backa bakåt, hitta ett träd. Sitt inte upp i det öppna. Jag träffar. Rök ut. Sjukvård. Fagge, framåt. Genom CPR någon. Yes, Lunkan kan fixa det. Har du sagt att... Han, det går inte att göra CPR härifrån. Han har buggat, okej. Okay. Men... Jag ska försöka få upp honom så fort jag kan då. Det blir alltid så här. Stämmer kvar nu. Ja. Alla andra klarar sig eller? Jo då. Jävlar. Varför är det? Ja, ingen. Jag
Plan, du är redo. Ja, kör tack. I'm fine. Ja, och jag lägger fan en jättestekt mot honom. Ja. Gillar det. Gillar rök vänster. Sänkande gradantal för 160 upp i kullen. Oh, vi hade observerat en infanterist sprang upp mot kullen. Samtliga, vi har infanterister som kommer mot oss från sydväst. Inkommande fi från sydväst. Men försök få in skott på den här, vad han nu tog vägen. I och för sig ser han ju bara ensam, så det är jättebra. Friendlies avancerar på vänsterplanken. Ja. Medan till framför den, nu kommer vi se Alfa till vänster och ja, vi sitter här och tänker upp en smid. 166 grader. 166 grader, skyttar. Riktigt långt bort tydligen. Där! Skyttar! 700 meter bort. Inte så mycket vi kan göra åt dem. Här är ju de andra rakt i linjen. Ja. Alfa från Bravo. Kullen bort från den här åsen. Alfa. Fan vad jag har låg i effekt. Stäng av. Va? Jag brukar inte ha såhär. Jag kan ha 40 effekt. Jag har ingen kontor. Jag hade också det. Jag var tvungen att stänga av det mesta. Men det är på grund av regn och grejer. Medel tillsammans. Det är svårt. Vi har rök 170 grader och egentlig... Ah, fan, jag ser inte.